Kom igen, Nicky! Ah! Ja! Vi är Ender Dragons! Yes, Kevin! Hallå, hallå! Välkomna tillbaka till min kanal! Ser du vad snabb jag med huvudet? Du kanske inte ser det? Nej, faktiskt inte. Okej, kan du prova att göra det snabbt med huvudet? Såja. Snyggt! Det här är Cam. Hej, Cam! Och, hej, hej! Häromdagen så testade jag morph-modden och jag testade att vara lite olika mobs när jag sprang omkring i survival mode. Okay. Och tänkte att du och jag ska leka lite med den här modden idag. Och det är för 1.12 så det finns inte den nya nedder och sånt där skit som man egentligen vill ha. Och de gamla byarna är kvar också. Till exempel det där huset gillar jag som är mitt i bergen. Ja, den är fin, jag ska bo där. Ja, det var jättefint hus. Det var många som frågade i min förra video hur det skulle se ut om man var draken. Mm. Och ska vi visa hur det ser ut om man är draken? Som du vill, jag kan ju demonstrera till... Ja, det kan du göra, ja. Ska vi se när Kim blir draken i Minecraft. Oj. Flög du ut. Där är du, ja. Och grejen när man är draken... Det låter. Det är att man ser ju väldigt cool ut när man flyger omkring. Oh. Men man kan liksom inte spela survival som draken, utan... Och man kan inte flyga heller. Nej, just det. Eller kan... Jo, dubbeltappa va? Om du trycker jättemycket. Så... Jag trycker jättemycket. Ah, ja. Jävlar! Fy fan vad du flaxade! Och så ner som huvudet. Jo, men så är det med när man blir buttis, då blir det sådär att man... Gör sådär. Ja, men nu kan jag göra en barrel roll. Nu måste alla titta här. Ja. Do barrel roll! Ja, men grejen, när man är drake så sitter ens hitbox liksom längst ner. Så nu står din gubbe egentligen på marken där. Det är bara att du är högt upp. Så man kan liksom inte gå omkring och mina och gå ner i grottor eller göra någonting med draken, utan man är alltid i luften liksom. Så du kan komma tillbaka ifall det går. Jag håller på att jobba. Ja, det är bra. Ska du bli människa? Nej, det är väldigt komplicerat. Det går typ inte riktigt så bra. Nej, exakt. Vi har ju en liten hint om vad vi ska göra här. Ni har ju sett titeln också. Ni vet ju vad vi ska vara för någonting. Det ska vara små gilingar. Så vi har tyvärr behövt döda bebis. Eller nej, vi har inte mördat dem. Nej, just det. Nej. Alltså, din näs är så stor. Men din näs är jättestor. Så hur är man en liten kyckling egentligen? Ja, här, mam. Kom, mam. Följer du efter dig? Nej. Det är min mam. Om man tar med sig ett frö så följer du efter den. Ja, jag håller ett frö, men hon skiter i mig. Där. Kan möta dig? Nej. Vi måste hitta grejer. Kom, vi tittar i byn om vi hittar någonting. Vi har ju säng med oss, så vi kan sova när det blir natt. Hej! Här har vi en blacksmith! Yay! Här borde, eftersom man är så liten, så borde du kunna gå och mina och sånt här i alla fall. Du är så liten! Hur går det där inne? Hitta skor, en pickaxe och lite oak saplings. Du kan ta skorna. Jag tror inte att man ser dem när du har på dig dem. Alltså det skulle ju vara drömmen om det. Nej, det gör man inte. Ah, synd då. Jalla. Fast vi kan ta med. Vi kan ta med de här. Just det, vi har ju den här har vi också. Controls. Vad heter den? Vein. Nej, Ultimine. Så. Ultimine. Det glömde jag ställa in. Ja, det gjorde jag med. Men jag kan leva ett gott liv utan det just nu. Får göra det vid tillfälle. Vad behöver vi göra för att överleva som små kycklingar egentligen? Baby. Vi behöver ju... Ja, det är tur att vargen inte attackerar oss. Oh. Ja, det, om vi skulle vara får, skulle det... Ja, det går ju att ställa in i mod options, och så söker man morph. Och så config, och sen är det i gameplay, tror jag. Och då finns det någon här som handlar om att... Där, hostile ability kanske bara jag tänkte på. Mm-hmm. Ja, det var... Jo, där. Hostile mobs kan attackera då, om till exempel man är... För att hundar attackerar ju kycklingar i Minecraft egentligen. Nej, det gör de inte. Gör de inte det? För att de kanske bara tar får det. Ja, jag är rätt så säker på. Det går att ställa in i alla fall, men nu tycker jag vi kör utan det. Vart är min lilla bebiskyckling? Jag har hoppat in i ett hus och raidat där. Ja, det är bra. vi borde typ fixa lite mat, tycker jag. Jo, alltså jag har samlat på mig en del vete, det ska jag säga dig. Men måste bara, liksom jag upptäcker ju världen för första gången här just nu. Ja, exakt, man är ju ganska liten och man ser, det är ju som det här jävla minimodden vi har kört. Ja, det är så fint. Nu ska jag äta mat. Ja, det är svårt att se över kanterna på blocken. Men man kan gå under ett block i alla fall, så man kan liksom vara i... Nej! Nej!
hoppade upp med huvudet i... oj, jag dog inte egentligen, utan jag spassade runt här som en kyckling. Var är du någonstans? Du måste titta på mig. Jag dog, och sen jag går ner till blacksmithen igen. Okej. Okay. Jag dog, men jag dog inte, så att min kyckling håller på att spassa. Ja, där är du. Se. För mig är du helt normal. Okej, okay, jag ska se vad som händer om jag blir människa nu då. Det var intressant. Nej, men jag spassar fortfarande. Ditt huvud kanske spassar lite grann. Jag har ingen aning, men det, ja, det är kul att se på videon sen. Jag måste sova. Kan jag inte bara typ set spawn? Nej, det fick jag inte. Set world spawn går ju. Fan vad krångligt det blev helt plötsligt. För då tänkte jag så här då. Och så typ game rule, keep inventory true. Så. Och så bara slash kill. Nu är jag vanligen. Okej, nu kan jag bli kyckling. Men du tappade all den grejen. Ja, det gjorde jag fan i mig. Ja, jävla dålig stil. Fast jag hade den true. Var är du någonstans, lilla kycklingen? Där är du! Här är fem äpplen. Åh, oh, gott! Den. Jag snor en ugn av dig. Dö. Ja, gör det. Så, det blir bra. Bra att du kastar jorden på mig också. Ah, tack ska du ha. Du kan få den. Och så sängen. Ja, just det. Så. Ska vi springa iväg på äventyr? I guess. Vi gör det. Vi springer iväg någonstans. YOLO! Vi kan dela på äpplena. Och så bara kutar vi och har det kul. Kuta och kul. Nu ska vi kuta kul. Vi kutar och har kul, Kim. Kom, vi kycklingar. Stora världen. Vad är du? Det är så jävla mycket berg här. Varför är det så mycket berg? Nej, men jag hoppar tillbaka igen. Alltså, det är ju också negativt. Vi kan ju se inte varandras namn. Exakt. Vad är du? Där. Hej. Hittar du mig? Hej. Vi springer hitåt. Gall. Så roligt man flaxar här. Jo. Flax. Vad är det här nu då? Nej, vad hund. Och vi kan inte flyga heller. Nej, bara glida. Ja. Men livet som kyckling är inte lätt. Nej, det verkligen finns, inte som bebiskyckling. Det finns många predatorer här i världen. Ja, som vill göra chicken nuggets av oss. Ja, exakt. Nu ska jag ta ett träd här. Och vi har bara två hjärtan, tänk på det. Ja, exakt. Om man blir slagen typ två gånger bara så är det kört. Mm. Nu ska vi göra ett första verktyg. Har vi någon sten här någonstans? Nej. Det har vi inte. Nej, jag vet, jag har ett pro-tip till dig. Kolla här, så här gör man för att hitta sten. Så här. Just det, jag så. Hade ju en pickaxe. Varför gjorde jag en... Jag är så dum. Den kan jag få då. Ja, just den ligger i vatten och är blöt. En blöt träpickaxe. Jaha, ja, men jag trodde att du gjorde en sten. Nej, jag har ju järnpicka. Det skulle vara kul om du hade en liten pickaxe på dig. Ja, jag såg det framför mig att du skulle ha det. Ja, jag hittar järn. Nej, men för fan vad du kan. Du kan köra Ultimine på stenarna. Men jag har inte ställt in det för jag är lat. Jag ska, en vacker dag så ska jag. Ja, men då gör jag en egen. Har du en sten på dig fastän? Nej, jag går ner och fixar det. Det var ingenting. Jag har det. Du var inte uppe där, tänkte jag. Jo, det är jag. Nu har jag gjort en sån. Och så ska jag ultimina här. Kolla, jag är faktiskt väldigt uppe här, Davan. Jag tittar här. Där är du, vad söt du är. Okej, okay, jag går ner igen. Och så ultimina hela skiten här. Åh fy fan. Ja, det är så jävla cool. Nu har vi sten for days här. Det låter bra. Oj, det gick det sönder. Jajamän. Var din fina järnpicka som gick sönder? Nej, det var min sten. Tänk till det. Jag går hela tiden vad jag hör på ljudet. Ja, inte för mig. Alltså, för mig är det lugnt och så. Den här modden är jättebuggig. Fast nu hör jag. Du hör när jag går. Ja, nu hör jag gå. Annars har det varit lugnt. Jag går hela tiden. Nu har jag slutat gå. Så. Alltså. Så jävla konstigt det. Ja, nu är jag klar. Ska vi göra lite verktyg här. Kanske borde sova. Snart ska vi sova, säger jag. Det ska vi. Det var så mörkt i grottan bara. Vi ska bygga ett hus, tänkte jag på något vis. Ja. Oh. Hur bor man som en kyckling? Åh, oh, jättelitet. Ja, vi måste bygga ett pisslitet hus. Ja. Åh, oh, nu börjar kreativiteten föda här. Vi ska bara... Lyxa. Vänta, nu måste ju ändå sätta in det jävla morph... Nej, det heter inte alls det. Insta.
Mine. Insta. Instamine. Eller, jo, det heter Instamine. Instagram. Instagram heter den, ja. Går man in där i mods? Eller vart går man in på controls då, kanske? Controls, ja, precis. Ursäkta. Oj, då! Hur mår du här nere? Är du här nere? Nej, jag är uppe nu. Är du uppe nu? Nu säger vi skulle fan haft en karta eller någonting. Ja, så var vi hitta varandra. Ja. Här är du. Här står du och är söt. Tack. Vi kanske ska sova då. Ja. Sov. you may not rest when you are morph. Men du hittar ju bara på bus. Men... Vi ställde ju in att det skulle gå. Exakt! Vad är det här? Ja. Vad är det för bus? Får man bara sova som människa? Ja, och vad är det här för diskriminering? Ja, kycklingdiskriminering. Det tycker jag att det är. Tog jag den? Nej. Det är så kul när man blir människa så har man bara två hjärtan fortfarande. Ja, det är ju rolig mod det här faktiskt. Jaha, ska vi bygga ett hus då? Vi har ju, nu har vi Ultimine så vi bara tar massa trä här. Ja, grejen är att jag ska ju fixa Ultimine. Det är bara att jag tänkte hitta Ultimine. Ja, men jag hugger så länge. Jag tycker att jag gör. Hugg. Det blir ett sprucehus tydligen. Men vi behöver ju inte så jättemycket block för vi är ju så små. Ja, men ändå. Nu jävlar jag med i leken. Ja, skitbra. Då är det bara leken ska tåla, va? Men hugg då. Nu. Okej. Har du något speciellt ställe du bor, eller? Nej då. Vi har en fin strand här. Åh, ja, det gör vi. Det är inte en fin strand. Nej, men det är... den är lagom stor för en liten kyckling. Ja, jag tycker det. Den är stor för oss, liksom. Alltså, här tänker jag. Till det här, ja, det blir skitbra. Där, nu hör jag att du tassar runt hela tiden. Ja, men jag gillar det. Titta här, jag har en plan. Så, och sen sådär, och sen sådär, och sådär. Det går jättemycket. Så. Nu. Alltså. Vad gör du nu då? Ett hus. Jag ska göra fönster. Jag smälter glas. Titta där! Ja, så kan vi! Men vadå, har du bara... Nej, det ska vi se. Jag klagar inte. Du är så jävla gullig. Du. Det är bara lite svårt att bygga när man är så liten. Jo, det är det. Men så springer jag över alla block som att jag är helt galen också. Hör du vägen? Oj! Det blir som ett litet slott blir det. Titt, nu är jag klar. Nej, du måste vänta, jag har en sista grej åt dig. Jag vet vad det kommer vara. Jag ser det du. Så jävla dumt är det. Prova att croucha, jag vill bara se vad som händer. Jag crouchar nu. Ingenting. Nej. Okay. Jag tänkte åt. Så du bor där alltså? Jag ska bo lite lyxigare här, tror jag. Ursäkta? Jag ska bo lite lyxigare. Måste säga att jag tycker att jag bor ju faktiskt lyxigaste. Ja, det tycker du. Bzzz. Jag tar den där. Nu går jag jättemycket hela tiden, hör du? Ja, men det är bra. Bra så att du vet att det går liksom. Det där var min. Tack. Jag ska faktiskt ha den i mitt hus här. Faktiskt bra inredning. Där ska den vara. Så. Jag ska se hur jag ska göra här. Jaha, det är någon som bygger här, ja. Ja, jag ska göra lite lyxigare hus. En kan. Nej, men om du kollar på mig bara. Ska jag titta på dig? Så ser du här väldigt funktionabel hus. Om du tänker här. Ja. Ja, har jag min workbench här. Ja, det är jättebra. Jättebra. Stäng in mig här med min workbench. Det är faktiskt ett väldigt fint slott. Jag ska ha två högt i tak. Wow. För jag är cool, ja. Ja, en del har det bra. Men vadå, det här är det någon upphöjning? Det står på pelare, eller? Exakt, det är jättelyxigt. Som ifall det blir någon tidsvatten, tänkte jag då. Ja, precis. Så har du trapp upp så här då. Ja, perfekt. Tack ska du ha. Ja, varsågod. Oj, här ska det vara dörr, tror jag. Men det här var 1.12, ja precis. Alltså gud, man känner man är bortskämd alltså i Minecraft nu för tiden. Verkligen, det fanns inte ens nya luckor. För det kom ju i 1.13 så var den här vattenuppdateringen. Ja. Så det känner jag, gud vad kinkig jag är angående det. Jo, lite grann. Så, och så sätter vi ut en sån. Och så ugn.
Och sen, ja, det blir bara med en ugn. Och sen ska vi göra glas. Och då ska vi ha glas här så vi kan se ut. Och så glas här. Jättehögt glas ska vi ha. Så. Högt glas. Ja, ah, och sen dörr. Shit. De nya dörrarna fanns i alla fall. Är det New York? Men sen New York, vad heter det, lyx liksom. Ja, jo, det är sant. Tak och stora glasfönster. Ja, gud vad fint det blev. Ett halvt glas. Det är öppet, det är så det. Det är liksom, glaset är draget. Ja, men det här blir bra. Jag är asnöjd, det kan vi bo här. Ja, men det är inget tak. Nej, just det, det är inget tak. Jag har kör, åh, jag har. Här ska vi se. Jaha, ja. Fint tak ska det vara, granittak. Alltså då tänker jag, då gör vi just där egentligen så. Jag önskar man kunde typ så här förminska sängar och sånt nu också. Jo, precis. Du kan ju lägga in din säng, du har ju plats för det här. Ja. Här. Kan bo. Det är liksom allt vad en kyckling behöver, more or less, utan ja, du har ingen kista och så, men. Syn att klaga. Gud vad gulligt att ha det här. Ja, det är jätte. Men du då? Det här lilla huset, det här är ju svinbra. Ja, vad fast så alltså, jag ska... Kom in. Ska fixa ordning. Jag ska komma in i mitt eget hus. Ja, så. Så stänger vi. Så. Har du någon kaffe eller? Nej, men jag ska fixa ordning lite här i huset. Kolla här. Oh. Nej, men! Oj, nej, det blir så... Nej, kan ta det regnade in. Det är lite lufta lite så där. Men så här kan jag göra det. Du har så jävla stort huvud. Du har stort huvud. Så ja. Ja, det är sådär så. Blev det. Ja, när man det här är liksom allt man behöver. När man hoppade upp så dog man ju. Nej, det är sorgligt. Ja. Vad ska jag inte göra där då, helt enkelt? Jag vill göra det. Men sluta! Nej! Är det för att man slår i huvudet? Nej! Jag glömde sätta spår. Bajskotte. Ja, ja, tack för att ni kikade på det här. Vi har varit kycklingar idag. Det har varit jättekonstigt. Och vi har varit drakar också. Så... livet som drake och livet som kyckling. Sånt kan livet vara i Minecraft. Gå in på Kims kanal och kika vad hon håller på med. Vi ses imorgon i något helt annat. Hej då! Hej då!